Hej och välkomna ska det vara till en helt ny Girlfit här på vår kanal. Hej Figgen. Hej på det vippite. Jag får inte skrika så mycket för de inne på Radio Prime hör att jag skriker och undrar varför jag är upprörd. Hashtag sponsrat. Fan också! Eller shit också. Nu får jag lägga upp den här igen. Så. Oh, hej. Nej men det där var jättedåligt vippigt. Det där var löst. Ah! Ut! It was so close, but yet so far. Fyra stryk fick jag på. Double boogie. Bam! Ner! Ja då, bula! Du är elak på ja. Mig som väljer. Men det sula! Åh, oh, vad roligt. Oh, såg du när han var på tillbaka då? Nej, det gjorde jag inte. Den där satt du. GG. Ja, men den satt lite för långt inne tycker jag. Vad heter den här banan då? Fan, jag kan kunna gå med ihåg det. Den heter någonting på tyska. Jag kommer inte ihåg det. Hoppa! Hur fan satte du den där? Jag var nära. Har. Fuck. Du tar den långa vägen du. Ja, för jag känner mig själv rätt så kommer det gå åt helvete ifall jag kör på den. Bra, då tar jag in lite slag. Boop. Ja, ett slag alla. Nej! Jag borde bli clown i nästa liv. Nu plingar det till här, för nu har något ett program som var installerat, sa du. Du-du-du-dung, sa du. Du-du-du-du-du-du! Fan, vilken tur du har! Ja, men det där var skicklighet. Förlöst! Fan dig! Hatar dig som människa. Nej, vänta lite. Nu lugnar vi ner oss lite med H-orden här, va? Sa du precis H-ordet? Fy fan för dig. Fuck. Oj, oj. Det där sög ju. Vänta, nu är det... Par. Är det en kant där framme? Maybe. Halvetsika! Ja, det var en kant där. En liten backe. Skitblöja vad jag tappar slagar nu. Ja. Nu leder jag. Figgen? Käften. Alltså, Figgen. Du leder med ett slag skärpte. Oj, jäklar. Åh, herregud. Det där är jättevekt. Det där är jättevekt. Jag träffar målet. Men det gick inget bra. Det är för vekt. Jaha! Ja, exakt. Nej men du! Varför tar jag dig då? Nej men sluta nu! Ja men jag vet hur du känner dig. För jag tar i mycket mer än vad jag gör den gången det är löst. Ja men nu känner jag mig som dig. Nej! Alltså du vet... Hup! Nej alltså seriöst! Hejda! Ja, den där var ju på tok för hårt. Nej, men vad fan också. Ja, då. Okej. Ja! Nej, fy helvete. Alltså, det ska inte gå över det fucking... Alltså, gör din karta där det är en jävla kant. Se för fan till att man kan rulla ner då. Det är ju helt skitigt alltså. Du vet vad det värsta är? Nej, men ha inte en kant där bollen ska kunna stanna. Och så kan den inte stanna. Det är inte det som, fan. Det är inte det som är det värsta. Det värsta var att du faktiskt hade mindre slag än mig. Det var det värsta. Ja, men... Ja, det hade fan jag. Fan då. Det förtjänade jag, ja. Nej, det gjorde du inte. Vart ska vi? Ska vi högt upp, eller? Är det en teleportör? Boop. Teleportören Sören! Ja, det är klart som fan att jag inte satte den. Jag satte inte den, Figgen. Fyra. Fem. Gjorde inte du heller, kan jag säga. Jag tror den är unsettable. Du satte den på samma i alla fall. Det är alltid något. Nej, det gjorde vi inte. Det gjorde vi faktiskt inte. Nu leder du med två slag. Nu kollar jag inte ens vart jag skulle. Jag bara körde. Woho! Oh. Stanna! Du hade kommit upp. Nej. Stanna! Nej! Hej, hej.
Det är ett hjärtan. Va? Det var ett hjärta här, Figgy. Jaha. Hjärta där, okej. Okay. Ja, du kan. Åh, kolla! Du sätter den ju självklart. Du har så jävla tur. Jag är så jävla bra. Jag är så skicklig idag. Tralalala. Hör på mitt rim. Du är... Kan... Fan, jag kan inte mer. Nej. Försök inte ens. Jag tänkte säga något, men det var direkt... Det var inte bra. Oj, oj, oj. Okej. Om man scrollar ut, då ser man vart man ska. Oh, man kan ju åka rätt bort. Nej. Fuck me sideways. Bort. Du säger att det var för vekt. Jag skickar den rätt över hela arenan. Ja, men det har jag också gjort. Nej, men sluta, mamma! Säg åt Whippy, sluta! Yeah! Oh! Boogie! Ja, du kom in på 3. Det här är mitt 7:e nu. Snyggt, Fi. Hej då. Ja, jag kom in i alla fall. Det är alltid något. Ja, det är alltid något. Det är tulpanverksamhet här borta. Vad är det som händer? Ja. Holland. Aha, ja! Just det. Det var inte tyskar utan det var på holländska säkert. So close, yet so far. Hur ska jag kunna veta skillnaden på det? Ha? Allmänbildning. Ja, okej. Okay, så det står, om det står ett ord så tänker du så här. Ah, det, jävlar! Det är troligtvis på holländska. Det hade jag sagt, ja. Det hade du så fan sagt. Jo då. Gris. Vi ska flag challenge. Det är inte samma sak som ett ord, din dumme råtta. Oj då, där kom in lika i alla fall. Vadå råtta? Du kan vara ja, kränkt. Gnagare. Ja. Oj, fan, det är ett hål där uppe. Ja, jag vet. Jag tänker kör. Det där gick inget bra alls. Nu får jag lägga upp med fan också. Ja, lägg upp det där. Nej. Kom du igenom? Nej, det gjorde du inte. Nej, men du vet, skärp dig. Alltså, det här jävla spelet. Varför gör jag samma sak hela tiden? Ja, exakt. Exakt. Varför gör man det? Varför gör man det? Nu måste du lägga upp det för att du ligger inte upplagd. Jag tror inte att det går att skjuta upp eller annat. Du måste skjuta igenom portalen. Ja, jag tror det med. Vilken, jag sa ju precis till dig. Ja, men jag får väl testa själv. Ja, men inte när du har 8 slag. Var inte så jävla curlingförälder. Du som jävla curlingförälder. Men lilla gubben, självklart ska jag hålla dig i handen. Fan, låt mig testa själv. Jag och har gör mina misstag barn. I livet. Jag har inte ens en vandrande pinne. Håll käften nu. Att jämföra barn med vandrande pinnar. Jag sa, jag har inte ens. Nej, men... Det gjorde inte jag så bra. Åh, herregud! Ja, då är det inte samma tryck i den som du brukar ha i den. Nej. Du, här får du... Hej! Bye! Jaha! Rätt på bro. Varför gör man så här? Bye! Nej, men vad fan. Man brukar ju studsa på vattnet, eller hur? Ja! Han har lagt in sån här no-go-zone. Men jag får inte någon fart! Jag får ingen fart, Pippit. Åh, herre jävla, jag hoppar utanför kartan. Nej, men det går inte! Ipsor theos. Ja, men alltså, du vet. Bam, bam. En sula! Bam. Jag kommer inte över ens. Det gör ju ändå du nästan. Tar jag i nu så kom... Det var kom så... Igen! Kom igen! Aj, den träffade den sketna kanten! Nu hoppar jag över såklart. Såna här banor, gott folk. Såna här banor. Har ni tänkt att göra en ban åt oss så behöver ni inte göra fucking banor där man måste... Det här är ren jävla röta och YOLO. För att på det här avståndet kan du helt omöjligt fucking kontrollera hur hårt du ska slå med musen. Kolla! Kolla på den skiten! Kolla på den där skiten! Ja, drittade. Käft! Nej. Men. Man får ju knappt ta i. Liksom. Men alltså, vad händer? Så jävla dålig. Ska man liksom mysa sig fram här? Eller vad? Ja, det skulle man faktiskt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet ärligt talat inte vad jag ska säga om den här banan och inte förra heller ärligt talat. Det här är ju fucking bedrövligt. Tror du jag kommer komma upp här eller? Altersheim heter det och det är tyskt.
Hur fan vet du det? Det är för att det fanns så D efter, eller? Du hade inte haft en jävla aning annars. Ja, fast Altersheim låter inte holländskt. Nej, okej. Okay. Det gör det inte. Kommer man igenom den där eller bara instastutt? Jag vet inte. Kan inte du testa att slå? Jag testade och slog det. Wow! Och du har ju sån äcklig tur! Men jag måste väl kunna få planera mina skott utan att du kallar mig nej, för tur. Nej, du planerade gurka. För gurka är ganska gott. Ja, det är det faktiskt. Tatsiki. Oh. Och du gjorde hål i ett på den också. Ja, det gjorde jag. Det. Ja, det gjorde jag där också faktiskt. Det kan man säga att du inte gjorde. Är det Pluto som skrattar så? Ja, till fan vet jag. Så, nu räcker det. Nu räcker det, jag blir kränkt. Enough. Tror du man kan göra sån här ful rackare? Nej. Oh. Ja, det där. Hade du satt den? Jag tror man kan göra det. Då hade du fått Nobelpriset i biologi. Mm. Biologi? Oh! Nej! Nej, du är ditt lilla turbarn. Nej, jag kommer inte ens ner i hålet. Ja, men, du kommer ändå på plattformen. Ja, fast det var väl inte tur. Det var bara ganska enkelt. Jag försökte ändå sätta den på YOLO 2 gånger. Det gjorde inte ens du. Nej, det gjorde jag faktiskt. Det var ju inte tulpanfesten. Det var jordgubbar. Okej. Du, Nobelpriset i biologi. Ja. Does not go to you. Aha. Talas! Hoppa! Nej, men du vet, det är så jävla sjukt att vi du vet. Det är min whippet-imitation. Låter som en stucken gris, det gör ju inte jag. Ja, men du gör ju det! Alltså. När du tar bort munnen från micken och skriker, nej men sula. Rajtan-tajtan! Att sätta den på sex slag, det är ju sjukt dåligt. Ja, det är det. Men vet du vad som är ännu sämre? Ja, att sätta den på 8 slag. Mm, ja, det är så, det här var ett sånt där enkelt hål egentligen. Och så bara, nej. Vet du vad? Vet du vad, herr Vipidip? Berätta. Nej. Mm. Kan man göra en YOLO här? Det kan man säkert, men det skiter jag i. Då skiter jag i, min unga herre. Men fluga! Ah! Fick du starta om? Jävla dåligt, jag åkte ut på den lilla kanten där borta. Ja. Nej men sula. Ja, självklart. Nice, Jocke. Tar i för mycket, lyckas ändå. Nice, Jocke. Jocke. Nej, men... Va? Du är dum i huvudet, eller? Jocke, sa jag. Ja, du är Jocke. Ja, oj. Det är käften. Den här borde väl vara okej att vea på, tycker jag, eller? Eller ska man in i rören där, eller vad då? Du ska lägga upp det så här. Jag lägger upp. Fattar du? Fattar du, va? Oh. Hur gick det där ens till, Figgen? Jag vet inte. Hur? Yay! Ja, var exakt så jag gjorde första gången. Och istället straffade jag någon kant och flög ut i fan hans moster. Ja. Nu fick jag en tysk flagga. 50 kommentarer om att den är belgisk sen. Ja, just det, kanske den är. Eller är det horisontellt eller vertikalt? Vertikalt. Nej. Ja, då är det Belgien. Jaha. De går på åt sidan så att säga. Ja, men då är det horisontellt och då är det Tyskland. Jag sa ju horisontellt, sa jag inte det då? Nej, du sa vertikalt. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in i morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Jajamän. Ja, det gör vi. Ha det bra! Hej då!